fattar inte att vi inte får lyssna på Barbie Girl. Nej, jag gillar ju Barbie Girl. Ja, men jag trodde inte att det var möjligt. Vänta, Barbie Girl. Ja, men. Vi kanske kan fixa honom om vi... Nej, det kommer inte gå. Vi är ju här! Vänta, han vill inte ens att vi ska få lyssna mer på Barbie Girl. Ja, men precis! Vad är Barbie Girl? Ja, precis! Har ni ingen respekt? Jag gillar Barbie Girl! Ja, vad är det här? Poison! Ja, det är Barbie Girl! Vad är det här? Åh, mera poison, Barbie Girl!